tungt och mäktigt bakom stigluckans medeltida trappgavel reser sig det breda befästningstornet på Föra kyrka. I snart 1000 år har det tjänat sockenborna och idag står det som Ölands märkligaste medeltida försvarstorn. Oändligt mycket har skett i skuggan av det gamla tornet medan åren dragit förbi. Här låg en gång den gamla stavkyrkan, rest mot slutet av 1000-talet när bygden kristnades. I förabornas heliga lund vigdes missionsbiskopen Johannes in, den katolska kyrkans första gudshus på det fjärran Öland. Men tiden var ond. Från öster kom de härjande vendiska vikingarna med eld och svärd. Så redan innan 1100-talet förgått reste sig sakta det väldiga stentornet till Förbo härads kyrka. Nu kunde allmogen andas ut. Här inom tornets tjocka murar fanns ett gott skydd för liv och egendom. Vi går fram till 1400-talet. Nu är det danska och tyska fogdar som far illa fram med ölänningarna. Härom vittnar bland annat Martinuskorset strax söder om kyrkan. Den omtyckte föraprästen fader Martin mötte här vid skatteutlämning sin barnemann. Fogden slog honom ihjäl. Stenkorset restes så av bönderna som en flammande protest mot orättfärd och övervåld. Så är vi framme vid 1800-talet. En genomgripande renovering och ombyggnad har skett av Föra kyrka. Endast det gamla tornet har fått stå kvar orört. Midsommardagen 1837 återinviger biskopen av Kalmar, Anders Karlsson Kullenberg, den nya kyrkan. Det hade varit många hårda och tunga dagsverken för bönderna. Men nu står kyrkan där, stor och ljus. Precis så som vi alla ska minnas henne, vår hembygds helgedom. Ja, visst har det gamla fästningstornet på Föra kyrka mycket att berätta. Om stort och smått i socknens historia. Om den tunga sorgen vid en nära anförvants bortgång. Om människor som knutit samman sina livsband framför altaret. Och om glädje vid skolornas terminsavslutningar. Den vita kyrkan med sitt korsbärande torn. Fyrbåken vid livets vatten. 30 släktled har vandrat förbi. Unga läsbarn har kommit med blicken riktad mot torngluggarna. De har kommit åter, gamla och stapplande, och stött käppen mot flisornas bomärken i kyrkogolvet. Nu manar helgedomens klockor till helg och frid över vår kära hembygd. Minner oss om livets förgänglighet och om tiden som aldrig kommer åter. När det en gång från sin mödas väl och ve föll för skäran mogen, så kom en sista hälsning, ett farväl från tegarna och skogen. Det blev grått och sorgetyst runt visthusbord och längor. Ej spordes buller eller knyst från vardagsnötta gängor. Nu över Hasselbackens krön vår kyrkoväg vi skrider. Och tränne skovlar mull du får som lön för svett och strider. Du såningsman, du jordens son, till stoft du återvänder. Och lämnar nu ditt arv, ditt lån till andra yngre händer.
Och där var det slut på pappas filmmanus från år 1971. Jag har sökt författaren till dikten. Jag har inte lyckats hitta författaren. Det kan vara Pelle Näver. Det kan också vara pappa själv som har skrivit den. Föra en strof ur vår hembygds saga. En historia utan början, utan slut.